Under upptaktsträffen så fick jag intervjua Frölunda och se lite hur livet efter Lundqvist ser ut. Vill ni se hela upptaktsträffen, då finns den på Sportbladet, men här kommer det här klippet i alla fall. Tumma upp om ni gillar det, och vill ni se mig göra mer hockeycontent så kan ni väl kommentera. Okej, okay, till Frölunda. Det blir ju mycket snack om Joel såklart, efter förra säsongen och hans uttåg ur ligan. Hur är livet efter Lundqvist? Ja, bra mycket skönare om jag ska vara ärlig. Han hade nog alla oss ett fast grepp i föreningen, så jätteskönt. Men hur tar man, det är såklart en viktig ledargestalt, men det finns gott om dem i Frölunda även fortsatt, kan jag tänka mig. Nej, men det gör det. Joel har ju varit med och satt en otroligt fin kultur i våran förening som vi är rädd om och vårdar. Och det är ett arv som går vidare till de övriga i kärntruppen idag, och Det är ju någonting som är kanske det viktigaste för oss att fortsätta vårda. Mm, och kaptensbinden hamnade då på Max. Hur gick tankarna hos er där i ledarstaben? Nej, vi sa till Max att vi hade valt han för att han är bäst lämpad. Men vi drog faktiskt lott. Så kan man också göra om man vill undvika. Känns det tryggt? Känns det bra, Max? Ja, verkligen. Alltså, om Roger tycker det har varit lätt, så jag har ju inte mitt jobb riktigt då, kan jag säga. Så att, ja, nej, men det är en stor ära såklart. Stora skor att fylla givetvis, men känns jättebra så här långt. Nu är du såklart redan sen tidigare en del av laget, men sätter du någon egen prägel nu som kapten när du kliver in i en ny säsong? Nej, men det är väl vissa små grejer sådär, men det är lite som Roger sa, att arvet efter Joel vill vi att det ska vara kvar, och jag och några till ska se till att det drivs vidare och blir någonting som blir ännu bättre här för Frölunda. Så att små grejer kanske, men inga större. Och någonting som du gärna driver på är ju fystester. Det är vedertaget att du är vass på dem. Får du utmaningar från några underifrån eller några sådana där då? Ja, väldigt mycket skulle jag säga. Jag tror inte jag är bäst eller starkast i någonting. Sen är det en ganska jämn nivå så kanske, att jag ligger med där uppe på mycket grejer. Men det är många som både slår mig och pushar på där. Så att, Och Roger, hur känns laget inför säsongen? Bra. Vi har fått in välbehövlig energi. Vi har gjort en renovering vi tyckte att vi behövde göra för att kunna få en utveckling i klubben på framförallt vårt sätt att spela, men även träningsstrukturer och ledarskapet behövde fräschas upp. Så vi har gjort en renovering och egentligen gått igenom allt utan att, jag kan inte fatta hur jag är kvar i den ekvationen egentligen, att den som är mossigast är kvar. Citatmaskin fick vi höra från experterna tidigare. Ja, det är den här otroligt trevliga, det var inte Ros, det var den andra Abris där som, fin kille. Nej, men det känns bra. Vi har fått in ny energi, vi är lite yngre, vi har en otroligt härlig kommunikation i laget med lagkompisar som tycker om varandra på riktigt. Det är roligt att leda det här laget. Är det den främsta styrkan hos Frölunda i år, lagsammanhållning? Ja, jag tror det. Jag tror att det är viktigt. Är det någonting som är svårt att som coach påverka, så är det ju att tvinga folk att tycka om varandra. Och Max, i vår, vart ser du Frölunda? Nej, vi ska vara med uppe i toppen och kämpa om SM-guldet, absolut. Sen så som ligan har varit de senaste åren, så är det många som vill samma sak, och det har varit extremt jämnt varje kväll. Ett krig för 3 poäng, så att jag tror att vi är ganska ödmjuka och ser svårigheterna som väntar framåt också. Men vi vill absolut stå där och med medaljer om halsen när vi är klara. Stort lycka till och tack så mycket. Tack så mycket. Tack.